Hej, idag blir det hur man trollar del 1. Jag ska visa hur man gör det här tricket. Vågar nästan inte. Hoppas ni tyckte det såg coolt ut. Nu tänkte jag visa hur man gör. Man har en penna och då drar man typ in så här. Jag vet inte om ni ser så där. Så att pennan kommer bakåt. Det blir så där. Då blir det så där. Då ser det ut som den åker in. Så där. Så då gör man då. Så där. Och så drar man in så. Och så åker den bakom där. Och så håller man fortfarande så där. Så. Så drar man. När man kommer till örat. Då låtsas man att man drar ut den från örat. Så. Så då gör man så där. Blir så. Så vi gör det igen. Kom ihåg. Så där. Ja. Så man drar så. Gå till örat. Drar ut så, ser ni. Fast då måste man göra så här riktigt. Så inte folk ser pennan. Och försöka göra på något sätt. Ja. Jag hoppas att ni förstår hur jag menade. Annars så kanske jag ska göra en till video. Ja, kolla gärna in William Trolla del 2. Jag kommer fortsätta göra såna videos tror jag. Så ja, vi ses i nästa klipp. Prenumerera gärna så blir jag superglad. Och skriv en kommentar här nere. Och skriv typ vad ni vill att jag ska göra och så. Och vad ni tyckte om videon och så. Så vi ses sen.